Jag tänkte berätta lite om Trumhillen här. Det är ju ett enkelt hjälpmedel för att få fram avståndet. Om man har ett kikarsikte med milleriktmedel eller om man har en målkikare med milleriktmedel. Och vi har två stycken skivor som roterar mot varandra. Den undre skivan är målstorleksskalan på i centimeter. Och det är från 10 centimeter upp till 2 meter. På den inre skalan så har vi mil, från 0,25 mil till 5,0 mil. Vi har ett utfräst fönster där vi läser av avståndet, distance, står det meter också. Och vi har en vinkelskala för om man skjuter uppför eller nerför. De avstånden går att läsa av direkt i fönstret här också på 10, 20, 30 och 40. Och vi har ytterligare en enkel vindguide för hur vinden påverkar kulbanan när den kommer från olika riktningar. Och om man håller på distanssträcket, ettan uppe på den inre, och låter den hänga, så kan man använda centrumskruven som ett centrum för att syfta ner vinkeln mot målet. Så vrider man skivan så man ser centrum men ändå vinkelsträcken här, så kan man syfta ner på ett mål där och ta en vinkel, ungefärlig vinkel på till målet, om det är 30 grader eller om det är 20 grader. Den är gjord av en extremt hållbar plast som är gjord för utomhusbruk. Den tål vatten, syror, oljor. Den är graverad igenom det här övre skicket som är ett tunnare gult skikt till en svart baksida. Så den är inte tryckt på. Den kommer att hålla för lång användning. Hur mycket man än roterar på det så kommer det inte här att slitas bort. Det är en rostfri skruv med en låsskruv. Ni kommer inte tappa bort den här mittdelen här, skruva loss sig. Den är gjord i en storlek som ska vara lätt att stoppa ner i en ficka eller ha med sig. Tar inte plats. Dessutom så ersätter den ju tabeller. Vilket jag har väldigt svårt för under tidspress att läsa en tabell. Det är väldigt lätt att det blir fel. Och på många tävlingar så är det ju inte tillåtet att ha elektroniska hjälpmedel i form av en miniräknare och räkna ut mil eller så. Målstorleken sa vi var 40 cm och jag fick det ungefär någonstans mellan 0,6 och 0,7 mil. Den sätter man 0,65. 615 meter. Om jag låser det där då så kan jag läsa av avståndet i fönstret här. Ungefär 615 meter. Och 615 meter, då skulle vi upp 35 klick.